Ibland behöver du kanske ta en bild av skärmen och det blir inte så bra resultat om du använder telefonens kamera. Men då kan du söka upp skärmklippverktyget. Gå till förstoringsglaset, sök i Windows och skriv in de första bokstäverna i skärmklippverktyget. Vi ska starta det och här kan vi välja olika typer av format. Jag väljer rektangulärt format och jag drar en ruta kring den del av skärmen som jag vill ha en bild av. Här finns den och jag väljer att spara. Och jag lägger det på skrivbordet, kallar det för logo. Och jag kan fortsätta och ta nya.